Så nu ska vi avsluta och ha lite reflektioner kring det vi har hört. Och då har vi med oss återigen Björn Linde som är vd för Forsmarks Kraftgrupp AB och Ringhals AB. Och Johan Svenningsson som inte har varit med tidigare, vd för Uniper Sverige. Och Nina Kromner, generaldirektör för Strålsäkerhetsmyndigheten. Välkomna allihopa. Tack. Vi kanske, just eftersom vi har lite ont om tid nu, så tänker jag att det vore intressant att höra dig, Johan Svenningsson, berätta någonting om den här ansökan ni har lämnat in till Energimyndigheten avseende att bygga en mindre forskningsreaktor i Oskarshamn. Kan du berätta kort varför gör ni det just nu? Ja, som Robert sa, vi gick in med ansökan igår att det kommer nu, det var att ansökningstiden gick ut igår för det här pilot- och demonstrationsprogrammet. Så att det var inte att det var planerat att vara just igår, utan det var styrt av ansökningstiden. Och vi ser ju att kärnkraften har en viktig roll i framtiden. Vi ser ju att vi kommer behöva alla fossilfria tekniker. Jag tycker Robert visar där att vi har en stor utmaning framför oss. Och vi ser ju att elbehovet kommer troligtvis vara ännu större. Vi pratar om upp mot 250 terawattimmar kanske. Och då ser vi att ska vi klara det så behöver vi nyttja alla fossilfria tekniker. Och det är vatten, det är vind, det är sol, det är biobränslen. Men också kärnkraften. Dels att livstidsförlänga den existerande kärnkraften mer än de 60 åren, det tittar vi på. Men också öppna upp för möjligheten för ny kärnkraft. Och där händer det mycket med de små modulära reaktorerna. Och det här konceptet med ett svenskt koncept tycker vi är så intressant att vi vill gå vidare med det för att nu kunna bygga den här pilotanläggningen för att sedan kunna ta nästa steg eventuellt och tillta en fullskalig nukleär anläggning i drift. Så att det är för att då stimulera den utvecklingen, men också för att vi då ska säkra den kompetensen, forskning, utbildning som också är väldigt viktig för branschen. Det är en viktig komponent för oss både att köra våra anläggningar, avveckla dem, men också för möjligheten att kunna ha option att kunna bygga ny kärnkraft längre fram. Och just den här reaktorn som ni då planerar för, ser ni att det är en forskningsreaktor, men ser ni framför er att man skulle kunna bygga kraftproducerande liknande reaktorer? Det här är nu då, det är missförstås, det är en eldriven då, det får verifiera det konceptet. Det här blykallar då deras anläggning då. Och det har fått 50 miljoner från Strategiska forskningsstiftelsen för att arbeta med design, materialval. Och nästa steg är att göra sånt här proof of concept, att man då provar och visar att konceptet fungerar. Hur pumpar vi bly, hur ser det ut, hur fungerar själva anläggningen och gör det genom en elektriskt driven anläggning. Och sedan då nästa steg blir ju då en nukleär anläggning. Så att det är ju det som vi ser de olika stegen här. Och om det väl kommer till det steget att det blir en nukleär anläggning där man alltså använder kärnbränsle. Nina Kromner, generaldirektör Strålsäkerhetsmyndigheten, vad säger du? Är myndigheten förberedd för en sådan ansökan med en helt annan typ av reaktor än de vi har idag i Sverige? Som Aino Obenius-Movitz sa tidigare så gäller våra nya föreskrifter som vi är på väg att ta beslut om lättvattenreaktorer på land. Andra typer av reaktorer har vi inte i dagsläget mandat att skriva en kravbild för. Vad vi däremot gör är att vi bevakar utvecklingen genom att delta i IAEAs olika kommittéer som tittar på de här frågorna. Och sen är det ju naturligtvis så att skulle det komma in en ansökan om att driva en ny nukleär anläggning så är det regeringen som tar beslut om ett tillstånd. Och i så fall så får ju också ansökningsföretaget komma in med ansökan och avgifter som då också får finansiera kravbilden. Men ja, där är vi ju inte ännu. Nej, okej. Okay. Ja, men intressant att höra. Björn Linde, Vattenfall är också engagerade i ny kärnkraft, alltså små reaktorer, som kallas för SMR. Men då i Estland, hur kommer det sig? Ja, det är korrekt. Vattenfall har ett åtagande i Estland. Det är ju, ja, kan man kalla det för pre-feasibility på ett väldigt förstadie ställe det här utredningen. Men vi hjälper ett bolag som heter Fermi tillsammans med två andra bolag, Fortum och Tractebel. Det gör Vattenfall för att man har ett intresse av den här tekniken, för att man vill bygga kompetens och att jobba med erfarenhetsutbytet för att...
ska det sättas upp eller ges möjligheter att jobba med små modulära reaktorer, så vill ju Vattenfall vara med, och då måste de bygga kompetens och förmåga. Så att det är det som är anledningen. Men ser ni framför er att det här skulle kunna bli någonting för Sverige också, eller är det mer för att inhämta kunskap? Ja, Vattenfalls hållning här och nu är att ja, på sikt, men det finns inga direkta planer idag. Och dessutom så har det ju en koppling till både vilken licensieringsresa man kan få samt även energiöverenskommelsen. Men absolut på sikt. Men det finns inga direkta planer här och nu. Vi bygger kompetens inom bolaget ihop med, som jag sa, då Fortum och Tractebel. Mm. Om vi lämnar detta så ser vi på det som jag har hört under konferensen. Björn Linde, du har redan reflekterat lite tidigare över det. Men Johan Svenningsson, det har vi inte hört. Vad säger du om det som du har hört under konferensen? Några speciella reflektioner eller lärdomar? Jag tycker ju det är oerhört intressant att få den här historiska betraktelsen både på händelsen i sig och bli påminn om den stora katastrofen som det var med jordbävningen, tsunamin och sin effekterna då på kärnkraften naturligtvis. Och de reflektioner som har varit kring då närområdet, men också vad vi har lärt av det här och hur vi har utvecklat det. Och det är väl så som vi hela tiden gör i kärnkraftsindustrin, att vi lär oss och utvecklar oss och tar till den kunskapen som finns runt om i världen. Och vi har lärt oss mycket av det, och vi kan ju också se att det här att vi i Sverige har varit och är en ledande kärnkraftsnation, så var ju förutseende då med våra haverifilter och med de processerna som vi hade där, vilket gjorde att vi hade då redan bra skyddsnivå efter katastrofen. Men samtidigt så har vi sett att både med oberoende härdkylning hanterar fler reaktorhaverier, större elbortfall och de delarna att vi har lärt oss. Så att mycket lärdomar, och som jag tycker också vi internationella samfundet, jag sitter ju med i både WNA och i VARN och Governors Board och i Board of Directors, hur vi ytterligare samarbetar internationellt. Och jag tror också att vi i Sverige, både på myndighetssidan och industrisidan, ska verkligen sträva efter en väldigt stark internationell samverkan och samordning. För där har vi någonting att hämta från alla länder. När vi såg Robert Andreas presentation så såg det inte ut som att kärnkraften hade någon större roll att spela där. Vad är era reaktioner på det? Ska vi börja med Björn Linde? Ja, det är ju säkert korrekta scenarier som läggs fram. Det är klart, jag kan ju vara jävig i frågan, men jag tycker det är väldigt synd att inte nyttja den fossilfria energikälla som kärnkraften är. För oavsett så har vi utmaningar i systemet, både i vårt nät men också vår kapacitet. Och att inte räkna med ett kraftslag som Johan var inne på som kärnkraften och använda sig av det tycker jag personligen är synd. För vi har ju ett väldigt, väldigt lågt avtryck på miljön. Och vi är säkra och vi finns ju här färdigbyggda. Så att kan vi fortsätta att jobba med säker och stabil drift så ser jag ju gärna att kärnkraften har en central roll även efter 2040 i Sverige. Jag tror också att det är nödvändigt för att det ska bli så effektivt och bra som möjligt för landet. Och Johan Svenningsson, dina reaktioner? Jag tror att vi behöver lyfta blicken och jag behöver höja nivån på debatten. Vi pratar gärna kärnkraft eller inte kärnkraft. Och det stora hotet i världen, det är ju klimatförändringarna. Och Robert pratar här nu då om omställningen i industri, transportsektorn. Vi ser vätgasen kommer. Siffrorna som Robert hade pratade om 180 terawattimmar. Och det var det vi pratade ganska länge om behovet. Sedan kom då färdplanerna för fossilfritt Sverige som pekade kanske på 210 terawattimmar. Sen kom LKAB och ytterligare 50 terawattimmar, så nu börjar vi prata om 250 terawattimmar och en ytterligare expansion av vätgasen. Och då måste vi ju titta på hur skapar vi ett helt fossilfritt samhälle, och jag är helt övertygad om att kärnkraften är en viktig roll i det. Och det pekar IPCC och IEA pekar på kärnkraftens roll. Jag tror vi behöver verkligen se på det perspektivet vi i Sverige också då, glömma liksom, är det kärnkraft eller inte kärnkraft, den skapar förutsättningar för ett stabilt, konkurrenskraftigt, fossilfritt samhälle totalt sett. Så att jag hoppas i vårt arbete med både industri, myndigheter, politiken kan hitta den formen så att vi verkligen ser att kärnkraften är en del av framtiden, för att den är viktig och den kommer fortsätta vara en lång tid. Om man ser på säkerhet, redan idag är det mycket väderberoende produktion och det kommer sannolikt bli betydligt mer i framtiden, framförallt med vindkraft. Har det någon säkerhetsaspekt, finns det några säkerhetsaspekter där när det gäller att kärnkraften ska kunna
lastfölja och följa lite grann av vad vindkraften producerar, så som det redan gör idag, men det kanske blir ändå mer av den varan. Vad tror du, Johan Svensson? Vi tittar, det har sina utmaningar till viss del, men ser vi Tyskland som har mycket då varierande elproduktion då, där har man ju lastföljning sedan länge. Där krävs viss ombyggnation, det är ett annat sätt att köra. Och beroende på vilken reaktortyp det är också då, så att det är en, till viss del en utmaning, men den är helt lösbar och inte någon större säkerhetsrisk heller, utan vi måste analysera och göra de anpassningarna. Och vi kan redan idag göra lastföljning och frekvensstyrning med våra befintliga kärnkraft. Det jag tror man ska tänka på också, det är ju att med ett större vindberoende och en större instabilitet i systemet, så ser vi också att då ökar ju risken för nätbortfall. Och vi såg ju förra sommaren här nu då, när både Ringhals 1 och Karlshamnsverket och Ryaverket blev kontrakterade för att upprätthålla stabiliteten i nätet, hur viktigt det är. Och det är klart att med ett lättare system, som vi säger, med mindre svängmassa och mindre rotationsenergi, så blir det ju risk för större störningar. Och det är ju en potentiell säkerhetsrisk att vi då får nätbortfall då på våra anläggningar, som vi också måste hantera. Och det blir ju en negativ konsekvens av ytterligare då vind i systemet. Björn Linde, ser du det på samma sätt? Ja, nej, jag har exakt samma uppfattning som Johan i frågan. Och det här tittar vi på idag, för att vi kan ju se effekterna på nätet sedan ett antal år tillbaka. Men nej, jag delar Johans uppfattning till fullo. Mm. Nina Kromner, innan vi släpper iväg dig, jag vet att du har bråttom iväg till andra möten. Den här kompetensförsörjningsutredningen som gjordes för ett par år sedan, den pekar ju på kompetensbrist inom en del av kärnteknik och strålningsvetenskap generellt. Och nu finns det planer på att ta fram en kompetensförsörjningsstrategi. Kan du berätta om den? Ja, det här är ju då en fortsättning på det regeringsuppdrag som vi levererade 2018, där vi gjorde en kartläggning av vilka kritiska forskningsområden som vi såg som särskilt behöver stärkas framåt. Och vi identifierade ju då 6 områden. Dels var det kärnkraftteknik, inklusive reaktorfysik, termohydraulik och kärndata, svåra haverier och kärnkemi, kärnämneskontroll och icke-spridning, strålningsbiologi, radioekologi och strålskyddsdosimetri. Vi gör nu ett arbete där vi ska ta fram ett förslag till en nationell kompetensförsörjningsstrategi, som vi då tänker oss att lämna över till regeringen i januari 2022. Det här var ju någonting som den internationella granskning som granskade Sverige 2012 kom och rekommenderade att Sverige skulle ha en nationell kompetensförsörjningsstrategi. Därför gör vi det här arbetet nu, och vi gör det tillsammans med ett antal andra berörda aktörer. Och jag kan väl också passa på här och ta med mig, så att säga, en lärdom från dagens seminarium som jag tycker är väsentlig. Och det är ju det här att olyckan i Fukushima har ju verkligen visat på att vi alltid måste vara beredda på det oförutsedda och det oväntade. Och i den mån vi kan, så att säga, bygga in för det redan från början. Men också att vi aldrig får slå oss till ro och tänka att nu är vi klara, utan vi får ständigt utveckla lagstiftning, regler och policy vart efter, så att, och det kommer vi att få se även framöver. Mm. Tack så mycket, Nina. Björn och Johan, apropå det här med kompetensförsörjning och så, sista frågan här nu. Jag tänker, ni pratade om planer på ny kärnkraft då. Tror ni att intresset för kärnteknik kan öka i och med det här? Björn Linde. Mm. Ja, jag kan börja kort. Ja, absolut. Bara den ansökan som skickades in och det intresset som finns från Vattenfall, det sprider sig. Och det är klart att det ökar intresset. Det är ny teknik och det finns en framtidstro som kan motverka en del andra strömningar. Men absolut tror jag att det ökar intresset. Och det jobbar vi också aktivt för. Mm. Johan Svensson, ser du att kompetensbristen kan sätta käppar i hjulet för eventuell framtida kärnteknisk utveckling? Det är en av våra viktigaste frågor, och jag är jätteglad nu för den utredning som görs och det arbete som gjordes tidigare här, för den är viktig. Och historiskt har kärnkraften varit, jag tycker, lite styrmodigt behandlat av staten. Tittar vi på utbildning, tittar vi på forskning och utveckling, så satsas det enormt mycket på vind, sol, batterier och så vidare, vilket är jättebra. Jag stöder det fullt ut, för vi behöver det.
Men kärnkraften, där har vi ofta att få stå för utbildningen själva, och därför hoppas jag att den här utredningen leder till ett större engagemang från staten också då. För vi behöver det både för att köra våra befintliga anläggningar men också bygga nya. Sen tror jag också på intresset. Jag tror också att det här är en positiv injektion för intresset. Och vi gör ju opinionsundersökningar inom industrin då, analysgruppen gör den här åt oss då. Och den visar, jag tittar på precis innan mötet här nu, att 39% av dem under 29 år är positiva till att bygga ny kärnkraft. Och 31% säger att man vill fortsätta köra de vi har så länge som det är möjligt. Så att det finns ett stort intresse bland ungdomen för kärnkraften, och det tror jag har att göra med klimatfrågan och alla fossilfria tekniker. Så att ser vi den här utvecklingen, tror vi också kunna attrahera mer personer och mer bra kompetens. Men då hoppas också att staten ställer upp med rätt medel, forskning, utveckling och utbildning. För det behöver vi precis som alla andra teknologier. Ja, vi får se hur det blir med det. Tack så mycket Johan Svenningsson och Björn Linde för att ni var med. Och jag lämnar sista ordet här nu till Nina Kromné. Men jag ska också skjuta in att vi spelar upp den här inspelade intervjun med Johanna Sandahl som är ordförande i Naturskyddsföreningen efter att Nina har pratat. Och sen i den inspelade versionen kommer vi lägga in det på rätt ställe. Så tack för mig och tack för att ni har tittat på den här sändningen. Och tack till alla medverkande. Så varsågod Nina. Tack. Ja, tack så mycket Pelle. Och jag skulle också vilja rikta ett stort tack till alla som har deltagit i de här olika samtalen vi har haft under konferensen här, för att dela med oss och samtala kring lärdomarna från olyckan i Fukushima. Och också stort tack naturligtvis till alla er som har valt att följa det här samtalet och konferensen i det nya formatet i digital miljö. Och så vill jag slutligen då passa på och önska er alla välkomna åter till den nationella strålsäkerhetsdag eller strålskydds säkerhetsdagen som kommer nästa år, där vi också har en fördjupning kring aktuell forskning. Så att stort tack så mycket till alla, och tack också till Pelle som har så förtjänstfullt guidat oss igenom den här dagen. Tack allihopa!